Kristoffer Nihlstorp, tillbaka i målet efter 2 veckor utanför match. Vad har du gjort de här 2 veckorna? Jag har tränat. Försökt bygga lite självförtroende. Gnuggat detaljer. Ja, det är träning. Jag har hållit på med. Hur har det varit då? Det har varit väldigt nyttigt för min del. Jag har känt att jag har behövt det. Jag har inte riktigt känt att jag har presterat så bra som jag velat. Så att det har varit 2 viktiga veckor för mig och resterande eller tiden framöver var också viktig för mig. Så att, men det har varit bra för mig. Du inledde serien med att göra 2 riktigt bra matcher mot Frölunda och Djurgården. Sen en mindre bra mot Rögle, mindre bra mot Örebro. Var du själv som tog något beslut eller tillsammans med målvaktstränaren att vi ska nog vara borta lite från matcherna? Det är alltid tränaren som tar ut laget, men som du säger, jag Rögle matchen tog hårt. Det var en väldigt konstig match om vi nu ska titta bak lite till. Sen Örebro, det var jag inte alls med. Det är så som det är för mig ibland. Och sen att det har blivit så här nu, Åge har spelat fantastiskt, får vi inte glömma. Alltså, han har spelat så jävla bra. Och det har varit tufft för min del att kliva in mellan stolparna, men det är skönt att vara tillbaka idag. Har du jobbat någonting med mental träning också då, eller? Ja, det gör man ständigt som målvakt. Det är inte helt lätt att vara keeper. Alltså, så att, nej, men det är klart att jag har gjort det. Om vi tittar på matchen idag, första perioden, räddar du laget får man ju ändå säga. Ja, alltså, ja men, det kom ett jävligt tufft. De var ett väldigt bra hockeylag. Och, som du sa, de satte press på oss. Och, ja, men vi redde ut den där stormen. Och sen tycker jag att sista 40 spelade vi riktigt bra mot ett bra hemmalag. Så att, bra vinst. Det är inte första gången vi ser den här tendensen att ni vill växa in i bortamatcherna. Nej, och det är väl någonting vi försöker jobba med och vi har tränat på i veckan också. Att vi ska vara redo från start. Men det är så, det är ett lag på andra sidan också som gjorde det svårt för oss idag. Och, ja, men 3 poäng, det är 3 poäng. Ja, det är ju alltid 3 poäng som räknas för ett lag. Det är ett lagspel trots allt. Målen då, vad säger du om? Det är ju öppna mål de får rakt igenom på de 3 du släpper. Ja, yeah, vad ska jag säga om dem? Det som du säger, det är väl tap-ins och öppna kassar. De spelar bra, de spelar snabbt, de har ett rörligt anfallsspel. Och det blir så ibland, det blir lite rört i något boxplay där också. De fick in den i slottet och passar tillbaka. Det är väl bara att lyfta på hatten att de spelar bra, men vi gjorde 5. Så. Så är det. Det jag tänker på, sista frågan. Andra målet du släpper, vad är det som händer där? För det känns som du funderar över någonting och helt plötsligt så bara är den där. Först hittade jag inte den alls, sen så slog jag ett öga till höger så trodde jag först var domarna, jag vet inte varför. Jag bara såg en svart hjälm och så tänkte jag, men helvete, det var ju Brynäs-spelaren. Så ja, den tar jag på mig. Nu är ni snart klara med den här bortaturnén. Ni hittar ändå ett sätt att vinna matcher och ja, ni har förlorat någon. Men det är ändå en hel del poäng ni har samlat på här på bortaplan. Ja, det är jättestarkt. Det är alltid vad det är att kanske spela på bortaplan med resor hit och dit. Men ja, det är jättestarkt. Det ska bli kul och snart komma hem till arenan och spela inför vår publik. Så. Men vi har väl en till borta här innan vi kommer hem. Så vi ska försöka göra vårt bästa och nypa 3 nya på tisdag.